21 och 51, eh, faktorisera och förenkla kvoten. 4 · 10 på till negativ 20 Dividera hela den där med 2 · 10 på till 10 Faktorisering säger så här, eh, vi kan omvandla egentligen eh, 4 till 2 på till 2. Och 10 · 20 kan vi använda till negativ 10. Py till 2. Så har vi kvadrater redan. Eh, om man har två kvadrater, alltså a som är kvadrat, b som är kvadrat, och minus emellan, så har vi konjugata. Sen vi har 2. Så där är det 10 och pyt till negativ 10. Okej, okay, vår a är 2. Där är det med b som är 10 och pyt till negativ 10. Och sen vi har 10. Nej, 2 igen. Subterrar med 10 på ett till negativt 10. Dividerar hela den där med två. Subterrar med 10 på ett till negativt 10. Som jag sa innan, jag måste sätta in den i parentes så att jag kan äh, visa att de två tar ut varandra, det blir ett. Så mitt svar ska vara två adderat med tio på till negativ tio. Och mitt svar skulle vara tio adderat med en tio på till tio. Och det ska vara ja, ungefär, mycket, mycket nära två. Därför tio på till tio nästan. Ett dividerat med tio på till tio nästan. 0, det är jätteliten är det. Ska vi titta? Eh, jag skulle visa, jämför med räknarens svar. Det ska vara 2 ungefär. Ska vi se. Där, så har vi 2. Adderar ja, med 10 och upphöjt till negativ 10. Ja, därför att 1 dividerad med 10 upphöjt 10 är jätteliten. Eller ett jättelitet tal. Det är så, det är ingen betydelse. Så det ska vara två som är svaret. där. Då. Egentligen. Två.